Vet att du inte är bra för mig. Tror jag behöver dig ändå. Vi träffas och sex ibland. Du ringer i text ibland, vad fan händer? Båda vet nog att vi är till varandra, men vi blundar när vi gör det med varandra. Tar emot när du ber mig att stanna. Går jag hem så ringer du till någon annan. Kan inte få det att sakna dig. Ändå är det dig jag tänker på. Såklart det blir fel ibland, speciellt när vi ser varann med någon annan. Du vill ha något som håller i längden, men du vet att vi gjorde det bättre. Gå därifrån för jag kan inte se. Nu står vi här, hur fan gör vi nu? När alla våra lögner är slut. Och det vi håller på med är sjukt. Nej, ingen annan rör mig som du. Nej, ingen annan rör mig som du. Jag vill inte ta på dig, var med dig. Jag vill bara ta på dig, var med mig. Lilla baby, känns det ensam nu? Jag kan ångra ibland att vi fuckar ur. Vi ser inte solen, ingen sand mellan tårna. Ingen fucking semester, men vi vill inte jobba. Det känns som vi går där med ångest tillsammans och väntar på sommaren. Men bryr sig om vintern, om våren, om hösten, det funkar på sommaren. Vi bråkar, vi skriker, vi knullar, vi blundar tillsammans och somnar. Men när ska vi vakna? Nu står vi här, hur fan gör vi nu? När alla våra länder är slut. Det vi håller på med är sjukt. Nej, ingen annan rör mig som du. Nej, ingen annan rör mig som du. Ja, det är Liam med... Ingen annan rör mig som du. Varsågod, Fredrik Kempe. Ja, ikväll är ju temat svenska hits. Och jag tänkte lite på det förut. Vad är skillnaden egentligen med att sjunga på engelska och på svenska? Engelskan har ju oftast, de har många ord för samma sak. Medan vi kanske bara har ett i svenskan. Det gör att det blir så himla precis. Och det går så otroligt in om man menar det man sjunger. Så då är frågan, vad skrev jag ner när du sjöng här då? Jo, jag skrev ordet äkta. Yep. För det är det som är grejen med dig. Det är det som är grejen med dig hela tiden. Nästan oavsett vilken låt du gör så tar du alltid med dig själv in i låten på ett väldigt fint sätt. Otroligt härligt att höra att du också behåller göteborgskan i det hela. Det är väldigt charmigt. Ah, klart. West Coast. Ja, Liam, nu, det var en bra låttitel för du har rört mig igen. Alltså. Jag blir rörd för att när du först kom in... Du tappade texten, du var osäker, du visste inte precis hur bra det var liksom. Och ikväll, du har bara levererat de sista 3-4 gångerna liksom spikrakt, gjort så jävla bra ifrån. Och man ser verkligen att du har tagit vara på den chansen du har här och det rör mig alltså. Och ännu en gång så har du en sluten låt från Norrliv och KKV som sitter där inne. Så om ni vill ha tillbaks låten så får ni förhandla med oss. Ja men Liam, alltså du är ju en skatt. Du sjunger, rappar och du funkar lika bra på engelska som du gör på svenska. Det är ju fantastiskt. Fortsätter du så här så kommer du hamna i Globen. Så det är där, det är slutmålet med den här tävlingen. Men jag måste säga Liam, du sjunger så fantastiskt fint och på sistone har du snålat lite på det. Bjud med på sången och ta för dig med på scenen. Ja. Yeah. Ja. Yeah.